Välkommen tillbaka. Idag ska vi bygga en, som ni kanske ser, det är inte riktigt jag. Någonting har hänt med min skin och den vägrar att byta. Så ja, idag får vi se ut så här helt enkelt. Men vi ska bygga en automatisk dropper som skickar ut items så fort det hamnar i själva droppen. Det är ett väldigt enkelt bygge. Det är ett väldigt enkelt bygge. Som kan användas till ganska mycket, så som item elevators. Väldigt simpelt. Ja, man kan egentligen använda det till vad som helst. Väldigt bra att ha att använda när man har stora farmer och sånt där som skickar runt items lite överallt så allting samlas på samma ställe. Och att man slipper hålla på och springa runt och starta sina item elevators hela tiden. Men, ursäkta, jag är fortfarande förkyld. Men, börja med att göra 3x2 stor plattform. Eller liten kan vi nästan kalla det. Sen tar vi en comparator och sätter den där. Aktiverar den. Så kan man sätta på droppen på en gång. Går ju att sätta lite som man vill, beroende på vart man vill att den ska skjuta. Självklart också uppåt när det gäller hissar. Men vi tar framåt just nu. Sen bygger en trekant här. Och en till uppe på. Slå ut blocket på baksidan. Här ska vi ha en comparator till. Inte aktiverad. En liten redstone. Eller, ja. Sen ska vi ha en där uppe på. Block däremellan. Och redstone på baksidan. Det här blocket går att ta bort. Och det där också om man känner för det. Och det är egentligen hela konstruktionen. Som ni ser. Den spottar ut så fort saker hamnar i. Och om vi låter grejerna ta slut där i så kommer den även att sluta. Kanske kan halvera det hela lite. Sådär. Vill man kunna stänga av den så är det bara att sätta en lever där. Vilket gör att hela redstone-grejset tänds, vilket gör att det inte fungerar. Och sen är det bara att starta den när man känner för det. Det man kan också göra, om vi nu skulle ha den uppåt till exempel. Sätta en kista uppe på. Starta den igen. Så är den helt tyst. Och vad kan då det här teorin vara bra för? Ja, skulle det vara en dubbelkista med en hopper. Till exempel, någon annanstans. Så kan man få en helt tyst. En form av elevator, men som sagt, den går att få hur tyst som helst. Däremot så låter den gilla om man tar bort kistan igen. Men det låter inte hur långt som helst heller, så att ett par block bort så tystnar den. Så har man dem under marken så spelar det inte så stor roll, för då kommer man ändå aldrig höra den. krävs ju dock en bit. Men ja. Det är en väldigt enkel liten version. Stör mig ganska mycket på det här originalskinnet. Steve eller vad han heter. Men. Tack för idag. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Be a retard and hit that subscribe button and like the video.